okay? Head okay? Fy fan vad gött. Varna! Jag kan varna! Orkar vi eller? Kom igen nu grabbar! Come on, come on, come on.
vi har hört vi man hör sen. Hej. Vinka långt ner den. Det går att varna. Jaha.
Hade du sett på filmen så du har. Okay.
åker de i samma sväng. Som den där. Ja, det funkar. Thank you.
Jag skulle ju börja gå ut nu. Thank you.
Nu är det jobbigt. Nu är det jobbigt.
Thank you.
helvete. Sista bilen. Yeah.
lite på bilkäken.
Yeah.
Yeah.